Då ska jag prata lite tvångsmedel. Och jag ska börja med att prata om frihetsberövande tvångsmedel och sen kommer jag i en separat del prata lite grann om övriga tvångsmedel. Tvångsmedel är viktiga verktyg för brottsutredande myndigheter i en förundersökning. De frihetsberövande tvångsmedlen använder vi för att kunna tillfälligt låsa in en person som är misstänkt för ett brott. De övriga tvångsmedel som jag kommer att prata om är till exempel hemlig telefonavlyssning och sådana saker. Ni kommer känna igen begreppen. Ni har hört dem innan. Och det kanske inte är så mycket nyheter, men kanske lite nyheter för vissa. Begreppet gripande innebär att polisen i första hand kan gripa personer som är misstänkta för ett brott. Grunden måste vara att det finns skäl för anhållande. Så polisen måste göra bedömningen att här finns det skäl att anhålla den här personen. Därför ska jag gripa den. Det är någon form av grundläggande huvudregel i alla fall. Och där framgår av 24.7 till 8 i rättegångsbalk. Anhållande ska jag prata om alldeles strax. Pausa gärna, läs 24.7 till 8 i rättegångsbalk. I samma sammanhang här nu så ska jag också nämna det som kallas envarsgripande, för det kanske ni har hört talas om någon gång. Och det kan vara viktigt att känna till faktiskt som privatperson. Lite praktisk nytta kan man ha av det här. Vem som helst, alltså du och jag, inte bara polisen, kan faktiskt gripa en person. Om vi på bar gärning, det betyder ju att jag ser när brottet begås, jag ser vem det är som begår brottet. Då begås brottet, då kommer jag på den personen på bar gärning. Eller flyende fot. Se brottet, sammanhanget där brottet sker i alla fall, och så en person som flyr från platsen. Där kan jag också då få göra ett så kallat envarsgripande. Och då tänker ju vem som helst då så här att det där brottet jag såg, det kan ge minst ett års fängelse. För jag kan ju brottsbalk och alla andra specialstrafflagar helt utantill, eller hur? Eller nej, så är det inte. Så. Lite risky business här alltså, att syssla med envarsgripande lite hur som helst. Men om vi tar misshandel till exempel, det kan ju ge minst ett års fängelse, det kan ju ge mer än så. Och då, jag ser misshandel. Och inte för att uppmana er att göra det här, men jag kan ju då om jag vill, både rent ge mig in, och det har vi pratat om i andra sammanhang, och hjälpa den personen som är utsatt genom att använda den personens nödvärn till exempel. Jag kan också i det sammanhanget, om jag vill och kan och tycker att det här är vettigt för mig, vilket det kanske inte borde vara för så många egentligen, faktiskt också då frihetsberöva den här personen tillfälligt, den som utsätter den andra för misshandel, genom att jag helt enkelt håller fast personen i fråga. Det får man ju inte göra. Det är ett brott att springa fram till någon person på stan och olaga frihetsberöva dem, hålla fast dem och stänga in dem i min bil i väntan på att polisen kommer. Det får jag inte göra. Men jag får faktiskt göra det om jag gör ett så kallat envarsgripande. Alltså att jag anträffar en person på bar gärning med att begå ett brott eller flyende fot från det här brottet. Och det brottet är lite allvarligare, alltså kan ge minst ett års fängelse som då maxstraffet. Ska vara minst ett års fängelse. Kan vara lite bra att känna till det här med envarsgripande i alla fall. Förhör, ja, polisen kan ju, som vi har pratat om innan, hålla förhör under förundersökningen. Och då kan det ju finnas behov av att faktiskt frihetsberöva personen under förhöret. Det kan man ju säga är någon form av. Vi griper en person som vi sen ska förhöra. Då kan vi se det här som en del i frihetsberövandet. Polisen kan då hålla kvar mig för förhör i max 6 timmar. Man kan hålla kvar för förhör i längre tid, upp till 12 timmar, om man efter de här inledande förhören, om det riktas misstankar mot den, om man bedömer att den här personen, den kan faktiskt misstänkas för det här brottet. Då får jag hållas kvar ytterligare 6 timmar, upp till 12 timmar alltså. Det här framgår av rättegångsbalk 23.9. Anhållande då, det sa jag här uppe. Om det finns skäl för anhållande, vad är då anhållande för någonting? Jo, det är ett beslut som fattas av åklagare.
Polisen kan gripa någon om polisen gör bedömningen att här föreligger sådant skäl så att åklagare senare kan besluta om anhållande. Och det gör vi i väntan på att man ska ha en så kallad häktningsförhandling. Det kommer vi till sen. Det är rätten, det är domstol som har häktningsförhandlingen. Tingsrätten har det. Åklagaren gör bedömningen att så här, vi tänker oss en situation. Polisen griper en person. Polisen som griper personen rapporterar i enlighet med rapporteringsskyldigheten till sin förman. Förmannen kontaktar en åklagare. Åklagaren får presenterat för sig vad det är som har hänt. Åklagaren gör då bedömningen, ja, tycker nog att det ändå verkar som att ni har gjort ett bra jobb här och samlat på initialt lite vittnen och lite bevisning och så. Jag gör bedömningen att det finns skäl för att häkta den här personen. Då kommer vi till de skälen snart. Jag skjuter lite grann på saker och ting, men jag ska försöka sammanfatta kanske sen också. Men frågan om häktning kan inte jag bestämma, säger åklagare, utan det överlämnas till rätten, till tingsrätten att göra. Men i väntan på att häktningsförhandlingen ska hållas, då måste vi frihetsberöva den här personen. Det är åklagarens bedömning att vi behöver göra ett frihetsberövande här. Och det frihetsberövandet kallar vi för anhållande. Åklagaren kan även i annat fall faktiskt, om vi säger att huvudregeln här om åklagaren gör bedömningen att det kanske inte finns skäl för häktning just nu. Jag vet inte riktigt, men just nu tycker jag inte riktigt det är så. Kan ändå besluta om att anhålla. Om man gör bedömningen att det är av synnerlig vikt att den misstänkte tas i förvar. Så om jag har något exempel på det hade jag inte där. Men, jag har inget bra exempel faktiskt. För att de flesta exempel jag kan komma på är sånt som ligger inom vad som är skäl för häktning faktiskt. Ja, måste minst skäligen kunna misstänkas och det ska ha synnerlig vikt för. Jag ser om jag kommer på något exempel längre fram sen, men det, eller så får vi leva utan det. Anhållen får vi vara i högst 4 dygn sammantaget. Här finns det en hel del bestämmelser i 24.11 till 13 som reglerar detaljer på det här. När man ska lägga fram saker och ting och hur det ska göras. Så att, men det överlåter jag till er att läsa i rättegångsbalk 24.11 till 13. Ni ser, vi är mycket i 24 här gällande anhållan, så att läs lite de här paragraferna i sin helhet runt omkring här, tycker jag. Häktning då, sa vi att åklagare då lägger fram en så kallad häktningsframställning till tingsrätten, ett yrkande om häktning. Och det är tingsrättens sak att pröva efter en så kallad häktningsförhandling. Då sammanträder man i tingsrätten och åklagaren lägger fram sitt yrkande och den bevisning, den berättelse som man har lite och tingsrätten gör då bedömningen att ja, men här finns det skäl att häkta den här personen. Och då bestämmer vi att göra det. Det här framgår av 24.5 rättegångsbalk. Häktning saknar tidsgräns. Det finns ett förslag. Kanske till och med faktiskt beslutat. Ja, det är beslutat. Det är det. Det är beslutat. Det är genomfört. Att man inte får sitta häktad i mer än 9 månader. Faktiskt. Det lagrummet har jag inte alls i huvudet här just nu. Men, så det här stämmer inte riktigt faktiskt. Fast, och nu ska jag säga att i praktiken så vet vi inte riktigt vilken betydelse det här kommer ha. Men tänk, stryk det här lite grann. Häktning saknar inte tidsgräns. Det finns en 9 månaders tidsgräns. Men efter 9 månader så kan man bestämma. Då görs en ny prövning av häktningsgrunden. Och då kan tingsrätt komma fram till att det föreligger fortfarande grund för häktning. Och då övergår det till en häktning som saknar tidsgräns. Vilket är lite märkligt kanske. Så man prövar efter 9 månader. Jag kanske ska pausa och du får kolla det här så att jag inte säger helt fel nu. Men jag gör det snart. Man prövar efter 9 månader. Och kommer man då fram till att det fortfarande föreligger skäl för häktning, då övergår det till en tidsobegränsad häktningstid.
där man med återkommande intervaller liksom har omprövat det här. Men det finns ingen sån här bortre ny tidsgräns på 9 månader då det måste fattas ett nytt beslut i frågan. Jag gör så att jag pausar lite grann och kollar lite. Ja, då har jag hittat det här nu. Och det har jag kollat upp innan såklart. Men som ni ser så, jag spelade in det här 2021, på hösten 2021. Och det här är en paragraf som trädde i kraft i somras här. Och vi har den i 24, 24, 4a paragraf. Och det är alltså tidsgränsen då. Nu lät jag det ändå stå kvar i mitt presentationsmaterial att det saknar bortre tidsgräns. Får se om jag ändrar det sen. För att ja, vi ska se här. En misstänkt får vara berövad friheten i Sverige som häktad under en sammanhängande tid om högst 9 månader fram tills dess att åtal har väckts. Om det finns synnerliga skäl får rätten på begäran av åklagaren besluta att tiden får överskridas. Det återstår alltså att se i vilken effekt den här lagändringen kommer ha på häktningstiderna. Den har ju kommit fram som en följd av att Sverige får internationell kritik för att vi har för långa häktningstider. Och då har man då på något sätt velat råda bot på det. Och som sagt var, vi får se vad det här innebär i praktiken. Men vi kan säga att det finns en tidsgräns på 9 månader. Sen kan man, om man då gör bedömningen att det finns synnerliga skäl, fortsätta vara frihetsberövad som häktad efter de här 9 månaderna också. Det blev ett litet förtydligande där att häktning saknar tidsgräns. Ja, vi kan också se EKMR, även om den så. Man kan väl säga att den här 244a paragrafen på något sätt också är en följd av att vi har en Europakonventionsbestämmelse i artikel 5, punkt 3, där vi har bestämmelser om häktning som handlar om tid för häktning. Så revidera lite grann era anteckningar. Det finns en tidsgräns, 9 månader. Den är väldigt ny den här tidsgränsen. Men det finns också möjlighet att förlänga den och då blir det på obestämd tid efter att man har förlängt den. Så det kan fortfarande vara så att man sitter frihetsberövad väldigt, väldigt länge i Sverige. Återstår som sagt att se vad den får för effekt den här lagen. Ja, i sammanhanget så ska vi också tänka på legalitetsprincipen. Alltså vi ska inte få ett straff om vi inte har begått ett brott. Och när vi sitter häktade så är det ju som att det är typ som att vi får ett straff, fast det heter inte straff, för att straff heter det först när vi sitter i fängelse. Men att sitta häktad är ju liksom att sitta frihetsberövad på samma sätt som att sitta i fängelse. Och det är klart att om vi sitter väldigt länge häktade och sen visar det sig att vi har inte begått det här brottet, det är inte ställt utom rimligt tvivel i alla fall att det har gått till på annat sätt än vad åklagaren har lagt fram i sin gärningsbeskrivning, då ska vi inte ha ett straff. Men vi har ju redan fått ett straff, upplever vi i alla fall. Då kan man ju få ersättning från staten för att man har suttit frihetsberövad på felaktiga grunder. Där kan man få ganska mycket pengar faktiskt. Vad är det då för, fastnade länge i det här med tidsgränsen, men när föreligger det skäl för att häkta någon? Jo, nu tillbaks till det jag sa innan, jag lovade att vi skulle återkomma till de här misstankegraderna. Då måste det vara så att man minst kan misstänkas på sannolika skäl. Ni kommer ihåg misstanketrappan. Och där framgår 24.1 första stycket i rättegångsbalk då att det är sannolika skäl som krävs för att domstol ska i häktningsförhandlingen komma fram till att en person ska häktas. Brottet ska ha 1 års fängelse i straffskalan minst. Och här har vi kumulativa förutsättningar. Det ska vara alla de här sakerna. Här har vi alternativa delar. Det måste vara sannolika skäl. Det måste vara det här. Och sen så ska det vara något av det här. Det ska finnas risk för flyktfara. Det är helt enkelt att man håller sig undan rättvisan, man flyr. Eller det som kallas för kollusionsfara. Alltså att man saboterar utredningen, förstör bevis, hotar vittnen och så vidare. Eller så ska det vara att man fortsätter begå brott.
Nu blev jag osäker på hur det här uttalas. Recidivfara, kanske. Det var länge sedan jag sa det ordet. Det var min kollega som pratade om det. Det var Martin, för er som känner oss, som pratade om det på lektionen vi hade om det här. Recidivfara. Helt enkelt att man fortsätter begå brott under tiden, och det vill man ju inte. Så därför ska vi då frihetsberövas istället. Bra, det var häktning. Vi fortsätter med häktning. I vissa fall så presumerar man, alltså då förutsätter man att det finns skäl för häktning. Och det är om det är misstanke om brott som har ett lägsta straff om fängelse i 2 år. Om det inte är uppenbart att det saknas skäl till häktning. Så då kan man säga att är det mindre allvarligt brott som vi såg där med 1 års fängelse, typ däromkring då. Då gäller de där reglerna som vi hade nyss. Är det mer allvarlig brottslighet med ett lägsta straff om fängelse i 2 år, då föreligger en sån här presumption som eller man förutsätter att här finns det skäl att häkta om det inte finns någonting som talar däremot. Så då vänder man lite på steken. Och det här framgår av 24.1, andra stycket, stycke 2 i rättegångsbalk. Börjar bli verkligen bli trött i käken här. Utredningshäktning är någonting som är möjligt från att man skäligen kan misstänkas för någonting. Och därför går 24.3, första stycket, rättegångsbalk. Och det är om man tycker liksom att ja, det här vet vi inte riktigt om det uppfyller de här kriterierna ännu riktigt, och vi är inte där ännu att vi ska besluta om häktning. Men vi behöver hålla personen frihetsberövad under lite längre tid då än anhållandet. Och det är av synnerlig vikt att den misstänkta tas i förvar. Då kan man sitta utredningshäktad i högst en vecka, och det här framgår av 24.19 brottsbalk. Rättegångsbalk. Rättegångsbalk. Ingen brottsbalk, Daniel. Frihetsberövande tvångsmedel. Det där var svårt. Men ganska spännande faktiskt. Och som ni ser så hänger det ihop med misstankegraden som jag pratade om i den förra delen här. Så det kan man behöva gå tillbaka och repetera lite grann, kanske. Bra.